Jag bombar så här. Okej, du har två va? Jag tror jag. Alltså ta inte båda samtidigt. Alexander. Hej, stora sister. Jag tar båda. Vad heter du och vad ska du göra? Inte båda samtidigt. Vad heter du och vad ska du göra? Inte båda samtidigt. Kolla detta, det är sjukt. Vad heter du och vad ska du göra? Jag är Alexander Nyman och jag är dum i huvudet. Och nu går vi hem! Alex, du, Alex, du glömde mig här också! Ja. Alex, jag tar oss på. Jag tar den. Nej, ge mig dem. Ge mig. Jag vill fan göra. Det var så jävla maxat. Är det bara blött här på den här sidan? Det är bara blött här på den här sidan. Det var bra, var det? Här mannen. Jävla idiot. Jag bara kolla. Det finns en glas där. Du är jävla idiot. Alex, vad gjorde han nu? Jag vill inte vara och snacka om. Han tog ju med bara sex glas i skallen på sig, jävla orungen. Jag blev ju beredd bara att stå bredvid.